Mitt namn är Frida Ahlvarsson och det är jag som är designen bakom Ahlvar. Idag fotar vi vår kollektionen för båda våra labels. Den svenska kollektionen Ahlvar by Frida Ahlvarsson och Ahlvar som är vårt amerikanska märke. Det ska bli jättespännande att se hur den tas emot. Kollektionen består av totalt 30 hängare. Mesta är sidenblusar, men jag har även lagt till några klänningar och en liten linje i mocka. Anledningen till varför jag fokuserar på sidenblusar är för att det har blivit lite av ett tabubelagt ord på det sättet att man ofta förknippar det med väldigt damigt eller väldigt gulligt. Jag har valt att göra sidenblusar som fortfarande ska kännas kvinnliga, men som har lite vassare, lite mer edgy uttryck. Jag gillar verkligen den här kontrasten, att man blandar in hårt möter mjukt. Det är just den kombon som gör blusen unik. Jag jobbar med 100% sidan, för det är den kvalitet som är mest exklusiv och mest tidlös.